Låten heter A Swingin' Safari och hade då även som det här en liten gimmick att man hade en knackbass. Sådär, det är så det låter. Vi har alltså två elbasar ikväll. En elektrisk knackbass och en elektrisk elbas. Det är alltså Carl von Langschnauzer och Fips Lang som kommer att hantera de här två elbasarna för att få det klassiska som en del kallar Fender-basljudet. Vi kör A Swingin' Safari. Med flöjt på och här och lite grann. Men jag berättar lite mer om efteråt. Tack! Är ni med? 1, 2, 3, 4.